Hörrni, att vara tandlös är ingenting som man kan anklaga en av våra nästa gäster för. Nej, personen höll jag på att säga, men krokodilen som ligger framför oss är en av dem som är svensk-kuban som ska ut på en resa. Vad är det som ska hända, Jonas? Jag ska till Kuba. Varför då? Jo, därför att det är en ganska lång och intressant historia. I början av 70-talet så gav Fidel Castro, en rysk kosmonaut som var ordförande i sovjetisk-kubanska vänskapsförbundet, två små krokodiler, kubanska krokodiler. Och det är världens sällsyntaste krokodil. Den finns bara i ett område på Kuba, ingen annanstans i världen. Och de två ungarna hade han med till Moskva och så växte de väl ur hans badkar, kan man gissa, så han gav dem till djurparken. Och där fick jag dem på 80-talet. Och hade med dem hem och de har vuxit och vi avlar på dem så vi får ungar varje år. Och du hade med dem hem som handbagage, eller? Ja, ja, alltså på den tiden när det hette Sovjetunionen och Aeroflot, det var kulspetspennor och vackra vykort som gällde. Då kunde man ju vara som helst som handbagage, även krokodiler på någon meter. Det är mycket mer besvärligt nu, ska jag säga, för den här och tio stycken, de ska åka nu till Kuba. Och det är inte så många som flyger till Kuba, men KLM är med i det här projektet och ska transportera dem, dock inte som handbagage. Och varför behöver de komma dit då? Jo, det här är världens sällsyntaste krokodilart och man har haft problem med korsningar på Kuba med en annan art. Och man har alltså väldigt få som är renrasiga. Och sen har kubanerna tagit kontakt med mig här för några månader sedan, för de är väl medvetna om den här gåvan från Fidel Castro en gång i tiden och att de två var renrasiga. Så nu har de bett att få tillbaka då, Castros barnbarn kan man säga. Så att nu ska vi åka med dem här om en vecka och för utplantering i Kuba eftersom de här är helt renrasiga krokodiler. Och det är väldigt ovanligt. Shit, den har legat stilla länge nu. Ja, men jag satt på den lite gummisnodd för säkerhets skull, därför att de är alltid på bettet, krokodiler. Men det ser så brutalt ut med den här gummisnodden, Jonas. Ja, men det är en liten stund här bara för er säkerhet. Det är ju inte så gott om programledare på fyran i alla fall. Men den plågas inte? Nej, absolut inte. Jag sitter ju på här nu i 5 minuter sen, så kan de få åka iväg. Du, hur går det till när man transporterar de här till Kuba? Jo, man har dem lite speciellt. Man har en papperscylinder. En grov papperscylinder som man stoppar in dem i, som är då lite längre än krokodilen. Så den har viss rörlighet där inne. Mm. Och med en massa lufthål. Och så lägger man cylindrarna i en ordentligt specialbyggd trälåda med lufthål och sen lite fukt inuti. Och sen åker de iväg. Mm. Nu ruskar du lite på den där för att provocera den lite, eller? Ja, de är ju konstant lite småsura faktiskt. Krokodiler är inte lämpliga som husdjur, kan man säga. Man får inte ha krokodiler. Nej. Hur gammal är den? Den här är 1,5 år ungefär, tror jag. Du får ägg varje år i maj och de brukar kläckas i augusti. Men då, om vi inte hade haft på gummisnodden då? Hur, ja, då hade det nog varit, kunnat vara ganska bitsa, för krokodiler är väldigt snabba på korta håll. De ligger i vattnet med precis ögonen över ytan och nästippen. Och så ser de någonting och så snabbt upp, hugger tag, vrider kroppen och så ner i vattnet. Så att den här klarar ju utan vidare en stor hund faktiskt. Så att det är rätt så bra, för tänderna är ju väldigt vassa som du ser. Det är rätt så bra att ha en gummisnodd så här en liten stund. För hugger de, far den här fram, vilket den kan, och hugger tag i dig på armen och vrider den till. Va? Då blir det väldigt fatalt. Ja. Men de här är ju vana vid människor i och för sig. Men du, hur går det till när de kommer dit då? Ja, det går till så att de kommer först och främst att vara under karantän. Och de tar lite prover för säkerhets skull på dem så att det inte ska vara några problem. Mm. Och sen så under ordnade former så ska de släppas ut i ett lämpligt bevarat område då, tillsammans med andra som de har där. De har ju, det är inte bara de här 10 som är renrasiga, det finns ju flera. Så att det är ju jätteroligt, alltså det är en djurparksmål så att säga nu för tiden att komma dit igen, att man kan återföra hotade arter i numera skyddade reservat. Det finns ju tyvärr många exempel vi inte kan skicka ut som vi skulle vilja göra. Så det är jättekul. Men vad har du för erfarenhet av sådana här projekt? Det här är väl, tror jag, det första projektet av världens mest hotade krokodil som vi får vara med i, och det är ju jättekul. Vi har ju skickat små röda lejonaper till Brasilien tidigare för utplantering i skyddade reservat. Ja. Och det är ju, jag tror, Svenska djurparksföreningen inblandad i närmare 30 projekt. Allt ifrån gröna padder till hackspettar till Vicenter till Rumänien och så vidare. Så det är djurparkernas roll idag. Det är ju totalt annorlunda mot vad det var. 40 år sedan då köpte djurparkerna djur av djurhandlare som var fångade i skogen. När de dog köpte man nya. Nu är det precis tvärtom. Nu avlar man, skickar tillbaka till naturen. Det är ju superfint. Det är väldigt roligt. Men du, Jonas, vad är prognosen att ni kommer lyckas? De här har väldigt få fiender faktiskt. Därför på Kuba finns inga stora rovdjur mer än krokodiler. Så man kan säga att den största fienden för en liten krokodil, det är större krokodiler som kan ge sig på och äta upp dem. Aha. Men de här kommer ju planteras ut på ett säkert ställe. De är jämnstora kompisar. Så att de här överlevnaden på de här kommer att vara 100%. Är det bara jag som tänker att den sitter och stirrar på mig nu och vill äta upp? Ja, man läcker så man ju finnar sig och blir tittad på. Glennveckan. Du, vet hur många bokstäver det är i Kuba? Kuba? Mm. Ja, det kan inte vara 4, det är alldeles för enkelt. Ja, det är det. Ja. Det är 1 Kuba. Ja, ja,
Dålig eller? Ja. Om jag lägger så här kommer de klappa till dig med stjärten nu. Ja. För det är också ett där vapen de har att slå till och det. Men jag går lite här så kan du tala om där borta vad som händer efter oss. Tack så mycket Jonas, lycka till. Tack så mycket. Åh, herre jösses. Hörrni, det är dags att... Har du pussat en krokodil någon gång? Nej, jag kommer inte göra det.